har det skönt i skogen, Anita. Ja, det är jättefint. Och jag tycker så mycket om fåglarna som piper. Piper? De kvittrar väl? Ja, det låter ju så här i skogen. Mm-hmm. Hörru du, ja. Jag tycker att alla bilar skulle pipa också. Pipa? Jag kvittrar som fåglarna. Ja, men det förstår du, det skulle bli hemskt konstigt. Tänk om jag ska köra om en annan bil och bara ha ett fågelpip, det hörs ju inte. Kanske inte det, men i stan skulle det bli mycket bättre, för då skulle det bli som skogen i stan. Ja, egentligen, men man ska inte tuta så mycket i stan i alla fall. Nej, och ser du, så går det nog inte heller. Vadå då? Nej, därför att bilarna luktar så illa, men det är ju inte fåglarna. Men hur menar du då? Ja, titta på den där bilen som åker på vägen. Det är precis som blir en rökgrej efter. Ja, det är inte alls trevligt. Tänk om vi hade häst och vagn istället. Ja, eller man fick rida. Då kunde man vara cowboy. Mm-hmm. Men du, aha, hur skulle hästarna göra när de gick över gatorna? Ja, de fick väl se sig för dem också. Men du, nu ska vi snart gå över vägen här. Nej, jag vill vara kvar i skogen hos mina fåglar. Ja, men då hinner vi ju inte med bussen. Vad ska vi med bussen för då? Vi ska åka till Lekis. Ja visst, ja, det var ju idag det. Det är du väl glad för? Jo, men jag tycker ju om fåglarna också. Ja, men vet du vad, på söndag ska vi gå ut en riktigt lång promenad i skogen. Ska du få titta på alla fåglar. Ska vi inte gå över någon gång nu då? Vi har ju stått här jättelänge. Men vi kan inte gå över här, vi måste gå över i hörnet. Hörnet av skogen? Mm, du ser väl att det går en väg där åt tre håll, va? Ja, det är som ett gathörn. Mm, fast där i skogshörn kan man säga. Inte visste jag att det fanns hörn på skogarna heller. Måste du göra när det finns en väg vid kanten. Ja. Mm. Så håll mig i handen nu till vinkeln. Nu ska vi titta oss för åt alla håll. Ja, jag ser ingenting åt något håll. Nej, och någon lyssna. Bil menar jag. Nej, jag förstår det. Vi ska lyssna också, du. Och bakåt ska vi titta. Jag hör bara fåglarna som kvittrar. Mm, då måste vi gå över nu. Tur att det inte kommer några bilar när vi går över här, hörru. Vi ska aldrig gå över när det finns bilar i närheten. Nej, men de kommer så fort somla ibland. Ja, det gör de verkligen. Och här är ju inte något övergångsställe heller. Nej, här får man titta sig så där hemskt noga omkring. Mm. Miljoner gånger åt varje håll nästan. Och lyssna. Det är väldigt bra att du har mig med i alla fall. Ja, för det är mycket högre. Du ser så långt. Ja. Du, nu tror jag bussen kommer strax. Ja, jag får stå lite längre in här på busshållplatsen, annars så kanske den kör på mig, ja, när de inte ser mig. Det är just vad du ska göra och inte stå och hoppa heller. Åh, vad det låter! Hör du mig, Anita? Ja, då, jag hör dig. Jag hör inte vad jag säger. Vad sa jag? Nej, men du behöver inte säga någonting just nu. Nu ska vi gå upp och betala här. Jag hör inte vad jag säger. Vad säger jag, Anita? Men kom här nu. Psh! Det pyser. Ja, nu går dörren upp. Nu ska du kliva på först. Åh, vilka stora steg de har upp till bussarna. Ja, det är jobbigt för dig. Ja. Mm. Nu ska jag betala så går du och sätter dig. Får jag sitta vid fönstret? Ja, det får du. Psh, det är pös i dörren, hörru. Ja. Tänk om luften gick ur hela dörren. Vida, det bara låter så den stängs. Jag trodde det var en ballong som bara blev ingenting kvar av när det hade pösit färdigt. Det är bara luft, förstår du. Och ska vi åka buss länge? Nej, det är bara några hållplatser. Våran mamma kör med oss, kör som en chaufför med oss. Sitta bak ska alla små, mamma kör med bältet på. Våran mamma kör med oss, kör som en chaufför med oss. Här är du, jag känner igen mig nu. Nu måste vi av, Anita. Raskar på så vi inte missar att boken för lång. Ingen bråska till vinkeln. Nu ska vi gå lugnt av här. Tror du han väntar medan vi går av då? Är det klart han gör. Du ska kliva ner först på trappsteget och så ner på busshållplatsen. Så kommer jag. Hopp. Nu är han nere. Ja, det är du. Tycker du roligt att åka buss? Jag blir så rädd när vi ska gå av en buss. Varför det? Tänk om jag blir kvar på bussen. Chauffören väntar tills man har gått av. Nu får du hålla mig i handen. Ja, nu ska vi gå trottoaren rakt fram här. Kommer du ihåg vägen till Lekis? Ja. Ska jag visa dig vägen idag? Ja, det kan du göra om du vill. Ja, så ser du att jag kan den. Mm. Hör du någonting? Ja, det hör jag. Vad är det för någonting? Det klingar ju där borta. Det är ju klockorna som ringer vid järnvägsövergången. Åker bommarna ner då? Ja, det gör de. Tror vi hinner fram och titta på tåget? Ja, det tror jag att vi gör. Bara du stannar en bra bit ifrån bommen.
Ja, får han inte hålla i bommen då? Nej, det är absolut inte till vinkeln. Hej, så man måste stå själv och titta på tåget då? Ja, hålla mig i handen också. Ja, annars kanske du blir rädd när tåget kommer och tutar. Oh, jag blir hemskt rädd för tåget. Titta, där kommer Anita. Mm. Fast det var inte så många vagnar, det var bara en, två... Vad säger du? Tre... Fyra vagnar var det bara. Vad sa du? Jag sa att det var fyra vagnar. Hör du inte vad säger? Nej, tåget dundrade ju så förskräckligt. Var det du som inte hörde nu? Ja. Men varför har de bommar så här, Anita? Hör de inte att tåget kommer? Ser de inte att tåget kommer? Men det är inte alltid så lätt, för tåget kommer så fort till vinkeln. Och sitter du i en bil så kan du knappast höra tåget. Nej, visst ja. Det är för de som är instängda i bilar då, ja, som bommarna är. För alla är det. Ja, så ser man ju att det blinkar rött. Mm. Nu måste vi absolut vänta till bommarna går upp innan vi går över. Varför det då? Tåget har ju redan gått. Ja, men snälla till vinkeln, det kan komma ett tåg till. Brukar du ju aldrig göra det. Jo då, det händer. Jaha, och får väl stå här ända till jag blir så hungrig så att det kan stå här längre? Nej, det är väl ingen fara. De håller ju på att gå upp nu. Ja, titta, nu slocknar de där röda lamporna som har blinkat hela tiden också. Mm. Nu börjar bilarna köra också. Ja. Är du trött? Ja, lite trött. Tycker du det är jobbigt att gå? Ja, men det är långt. Först har vi gått jättelångt i skogen. Och sen har vi åkt en buss. Och nu ska vi gå jättelångt till lekskolan också. Ja, men det är bara vid nästa kvarter. Ja, men det är långt. Tycker du? Där är en bom tvärs över vägen. Och jag så tåget är ute och går. Där är en bom tvärs över vägen. Det blinkar rött och det pinglar och slår. Tvärs över vägen. Hallå, hallå, nu är tåget på spår. Där är en bom tvärs över vägen. Jag tar det lugnt, jag står där jag står. Jag tar det lugnt, jag står där jag står. Jag tar det lugnt, jag står där jag står. Jag tar det lugnt, jag står där jag står. Vi kommer fram till det här stället som är jättefarligt. Men det är inte farligare än något annat övergångsställe. Jo, om jag nu ska visa dig vägen till min lekskola. Ja. Då ska jag tala om vilka faror reser upp. Jaha, och det här är jättefarligt. Jaha. Jo, det är ett övergångsställe med röda och gröna gubbar. Mm-hmm. Men det är hemskt mycket bilar här. Så man får inte vara säker på att de stannar för rött ljus. Nej, det ska man aldrig vara. Man ska ändå se sig för vid övergångsstället, även om det är grön gubbe. Stå nu fint för trottoarkanten här och vänta till det blir grön gubbe. Ja, jag gör det och håller dig i handen också. Men vad är det nu som hörs? Det vet jag inte, men nu blir det grön gubbe. Nu får nej, vi gå. Nej du, jag hör att det tutar. Det är väl tåget som kommer? Nej, det är ju sirener. Det är ju polisen som kommer. Du får inte gå över gatan nu. Titta, en polisbil som det håller på att blinka på. Och så kommer brandkåren efter. Med två stycken blinkar på taket. Mm, det är väl att vi står kvar på trottoaren. Och var de tuta och var de kör, det gnisslar. Ja, det kommer väl inga fler nu. Vad fort de åkte, Anita. Ja, då är det bråttom. Det är därför vi inte får gå över mot grön gubbe när det kommer såna fordon. Det kallas för utryckningsfordon till vinkeln. Ja, men de hade ju rött. Ja, men de har bråttom, förstår du. De får köra fast vi har grön gubbe. Nej, men hejsan till vinkeln. Är du inne i stan? Hej polisen Pelle, är du här? Hejsan. Hej Anita.
Ja, jag är här för att ni kanske såg polisbilen och brandbilen körde förbi här. Ja, visst. Vad hade det hänt? Ja, det brinner en bit bort här på kvarteret, så. Jaha. Då kan vi inte gå åt det hållet då? Nej, det ska ni nog inte göra, för att man ska inte vara så nyfiken som man går fram och ställer sig och tittar på sådana där saker i onödan. Varför men, det då? Nej, vi är så väldigt tacksamma vi som är poliser om det inte blir för mycket folk på gatan utanför ett ställe där det brinner. Men jag ville säga till dig, till Levinken, att du var väldigt duktig som inte gick över här fastän det var grön gubbe för dig. Nej, det var Anita som sa att inte jag fick gå över. Alltså var det Anita som var duktig? Mm. Varför får man inte gå över? Jag hade ju grön gubbe. Ja, det hade du. Men så när det kommer utryckningsfordon med siren och den här blåa blinken på taket, så ska man akta sig väldigt noga för att gå ut i gatan innan man ser riktigt var de här bilarna ska ta vägen någonstans. För att nu såg du här att de kom och körde över det här övergångsstället, och då ska du alltså inte gå över här mot grönt gubbe. Är det bara för att de har så bråttom? Det är för att de har bråttom, för att det har hänt en olycka, ja. Så det gäller både ambulanser och alla som har såna här blåa lampor och så som tutar. Men du, då borde vi inte stå så nära gatan heller. För det kan ju finnas bilar som vill flyttas och kanske måste köra nästan ända upp på trottoaren. Ja, i såna här situationer så gäller det att se sig väldigt noga för och vara väldigt försiktig. Ska man nästan vara lite skrajsen när man hör det där ljudet? Ja, kanske till och med det. Men nu måste vi gå till vinkeln. Får vi gå över gatan nu? Ja, nu får ni gå över gatan. Men ni ska inte gå den här gatan bortåt utan gå runt kvarteret istället, för att snart kommer vi att spärra av den här tvärgatan. Jaha. Ja, hörru du, brinner det mycket? Ja, det brinner mycket. Vad är det som brinner? Det är ett gammalt trähus här uppe på gatan som har tagit eld, ser du, till vänken. Oj, oj, oj! Hej då, Pelle. Hej, hej. Hej då. Gå försiktigt nu. Ja, vi måste titta oss först åt det hållet och det hållet och det hållet och det hållet. Hör du något, Anita? Nej, jag hör ingenting nu. Då har vi tittat och då har vi hört oss omkring. Då går vi försiktigt över gatan. Ja, och du håller mig i handen? Ja. Nu ska du veta och nu ska du förstå hur lätt du kan hjälpa polisen. Ser du en olycka, träng dig inte på. Stå stilla så hjälper du polisen. Och kommer ambulans, så gå någon annanstans. Och häng inte efter precis som en svans. Så lätt kan du hjälpa polisen. Jag tyckte det var jättekul att träffa polisen Pelle, hörru. Jag förstår det, var spännande väl? Ja, undrar om han får spruta med slangarna på elden. Nej, det gör inte polisen. Nej, men om man riktigt frågar brandsoldaterna. Det kan hända, men jag tror inte de har tid med sånt. Polisen har fullt upp med att hålla undan alla människor som vill dit och titta, det sa ju Pelle. Titta, Anita, de håller på och leker ute på gården nu. Jaha, nu ser jag taket på lekis. Kom, får vi gå över här? Nej, här kan vi inte gå över, vi måste gå fram till övergångsstället. Nej, men det står ju en sån här skylt där barn går. Den skylten är inte för oss, den är för bilarna, Televinken. Vad betyder det då? Det betyder att det finns barn i närheten, så att bilarna ska köra försiktigt när de ser den skylten. Jaha, så det betyder att det är lekande barn i närheten? Ja, det betyder att de kanske kan springa ut i trafiken? Mm. Måste vi gå hela kurvan ända bort till övergångsstället? Ja, det måste vi göra på trottoaren här. Ja, nu har vi nästan gått ända så långt medan vi har pratat. Ja. Hemskt vad vi pratar, hörru, som kan gå så här långt. Ja, men det är väl skojigt. Ja. Skulle gå alldeles tysta vore väl inte roligt. Nej. Vad ska du göra i lekis idag då? Idag så ska jag baka bullar. Nej. Och lerbullar. Alltså, jag trodde jag skulle få bullar till kaffet sen. Men du kan få äta dem i alla fall. Det är inte gott. Jo då. Jag ska göra dem i blåmodellera. Det är jättegott. Jag får ha dem till prydnad då. Nu ska vi se här. Kan vi gå över övergångsstället till vinkeln? Nu får du visa mig. Ja, för det var jag som skulle visa dig vägen idag. Mm. Det här är ett övergångsställe där det inte finns några gröna och röda gubbar. Nej, det finns bara en herr Gårdman-skylt och vita band. Ja, men då måste man vara lika försiktig som när man går över en landsväg. Ja. För att man måste vara så försiktig. Mm. Först måste man titta åt alla hållen. Ja. Och så lyssna. Mm. Kommer det något? Nej, jag kan inte höra någonting. Då går vi försiktigt över, inte fort och inte långsamt.
Det var väl duktigt övergått det där. Ja, det var fint. Nu kan du springa in. Ja, men du får inte komma in genom grinden här, tror jag. Nej, jag väntar. För det är bara för oss som är småstora. Då hämtar jag dig om några timmar istället. Ja, det är bra.